Hur kommer det sig att ett land med en väl fungerande regering har ett missnöjesparti i riksdagen med väljarstöd på 17%? Sveriges vice statsminister. Alltså jag menar ju att den som vill avsätta en väl fungerande regering måste ju ha ett svar på vilken regering man själv tänker bilda. Om folket inte gillar makten och makten är felfri är det naturligtvis folket det är fel på. Kanske att svensken är lite rasistisk lite till mans? Och problemet med rasism, precis som annan ideologiskt motiverad ihopklumpning av människor, är att individer riskerar att drabbas av andras fördomar. Tänk er en man som tillsammans med sina kollegor tar emot besök på sin arbetsplats. Kollegorna, två män och en kvinna, möts av gästen som är en man. Gästen hälsar på alla tre männen genom att ta dem i hand, men kvinnan särbehandlas. Gästen företräder en ideologi som inte tillåter lika behandling av män och kvinnor. Nog tusan är kvinnan diskriminerad. Ja, vi kan tycka det. Gästen har inte varit lyhörd för den kultur som råder på företaget han besöker eller i samhället där företaget verkar. Tyvärr är det här någonting man får finna sig i. Om gästen blir avvisad och på grund av det själv upplever sig diskriminerad så kan samhället träda in och hjälpa till. Visst är det lite märkligt. Men det finns gott om såna här exempel. Senast har vi fått läsa om en person som blev avvisad på en anställningsintervju på grund av att hennes ideologi påbjöd olika behandling på grund av kön. Hon får 40 000 kronor i ersättning efter prövning i Arbetsdomstolen. Eftersom Sveriges välfungerande regering fått det tveksamma nöjet att basa över en smått rasistisk befolkning kan man givetvis tänka att en nazist förr eller senare kommer att ersättas för att han inte vill ta en muslim i handen. Är det här verkligen någonting bra? Jag skulle hellre se att man kan kräva en viss underkastelse av samhällsnormerna även från de som själva råkat tillhöra en rutten ideologi.